Välkommen till Companion. Companion erbjuder kostnadsfri företagsrådgivning, projekt- och processledning, lokal utveckling och en plattform för att stärka den sociala ekonomin. Kostnadsfri företagsrådgivning. Companion ger kostnadsfri företagsrådgivning till dig som vill starta företag tillsammans med andra på demokratisk grund. Vi stöttar er med allt ifrån företagsform, budget till kompanjonsavtal och innovation. Läs mer och boka rådgivning här. Projekt- och processledning. Companion driver projekt och processer för att stärka den sociala ekonomin. Arbetsintegrerande sociala företag, kooperation, socialt entreprenörskap och normbrytande innovation är några av våra fokusområden. Vill du samarbeta med oss? Ja, hör av dig! Lokal utveckling. Companion samarbetar med regioner, kommuner och andra lokala samverkansaktörer för att stärka den lokala utvecklingen. Du kan läsa mer här om hur vi stärker den lokala utvecklingen och hur ni kan gynnas av en starkare social ekonomi. En plattform för den sociala ekonomin. Companion är en demokratisk organisation och ägs av våra medlemmar som är del av den sociala ekonomin. Vill er organisation också bli medlem och ta del av vår gemensamma plattform och våra erbjudanden? Ja, bli då det här och läs mer. Tack för att du har tittat! Jag hoppas att du tar dig tid att undersöka alla fantastiska möjligheter vi kan skapa tillsammans. Ett bra första steg är att börja prenumerera på vårt nyhetsbrev och kika runt här på hemsidan. Kanske vill du boka en rådgivning? Och vill du lära dig mer om att starta företag tillsammans? Ja, titta då på några av våra andra videos. Vi ses! De är här. Kika!